En kvinna i röd vinterjacka och mössa i ett öppet vinterlandskap. Skidstavar i händerna. Hej, jag heter Maria. Jag har en synnedsättning som gör att jag ungefär ser knappt den översta raden på en syntavla. Vilket motsvarar ungefär 5-8%. Ser väldigt dåligt rakt fram. Ser bättre på sidorna. Svårt att läsa, känna igen folk, se detaljer. Medan jag har lite lättare att orientera mig. Jag har ju åkt längdskidor sedan jag var barn. Eftersom jag är uppvuxen i Östersund så ingick det ju det liksom på skolidrotten och så. Förut när jag såg lite bättre så kände jag mig ganska trygg att åka ut själv. Liksom. Och, ja, men särskilt när man har spår att följa och sådär så gick det rätt bra. Nu ser jag lite sämre och känner mig inte lika trygg att sticka ut själv. Vill gärna ha någon med mig som kan guida lite grann i alla fall. Det bästa är att ha någon bredvid. Men jag kan också åka efter någon. Som kanske liksom ropar om det svänger eller om det till exempel blir en skarp vänstersväng. Det är bara att prova. Få med dig någon som kanske har åkt förut som du kan få lite tips av. Och börja där det är ganska platt. Hitta ett platt spår. Och där det finns både ordentliga spår och också lite bredd på sidan av spåren. Och inte där det kanske är jättemycket folk som man har. Ja. Så man inte behöver vara orolig att man åker på honom. Jag tycker verkligen att ni ska prova att åka längdskidor. För det är det bästa man kan göra på vintern. När jag åker skidor så jag åker alltid med ett leende på läpparna för att det är så underbart härligt.